God morgon på er från en väldigt trött och tjurig morse. Jag sov ett skitkast i natt alltså. Vaknade typ klockan 5 och sen kunde jag liksom inte somna om. Jag tror vi somnade typ 1 igår eller någonting. Så det var jätte jobbigt. Gabriel och Helia redan åkte till förskolan. Vi gick upp klockan 7 för att de skulle åka iväg. För Pontus ska jobba eller hade någon utbildning idag så han började klockan 9. Men någon är hemma till 11:15. Jag började klockan 12. Så vi ska bara... Gör det då. Nu får vi leka lite på morgonen. Lite sånt där. Ja. Vi ska ta upp ett paket sen också tänkte jag. Paket. Paket. Ja. Ja, snart. När vi har tagit av oss pyjamasen och bytt blöja. Ja. Det var ju massa rea på polen och pyret så jag köpte lite kläder till er två. Nej. Till Nellia. Köpte jag kläder. Och till Noah köpte jag kläder. Give me five. Vi ska se vad det är för. Bebe. Ja, bebis där ja. Det var det. Ja, nu ska vi bara fixa ordning oss då. Byta blöja på dem. Ta pyjamasen så vi kan se om det är någon kläder som de vill ha i natt. Eller idag. Där bebis ja. Hej. Hej bebis. Var är bebisen mer då Nelly? Har mamma den här liksom? I magen, ja. Ja. Nu blir du tröjan. Vad är det? Det här var bebisen. Jag såg att du var jättetorr också. Vi måste smörja in dig. Pappa! Ja, vi ska gå och smörja in dig. Nu kör vi på morgon. Paket. Ja. Har vi? Aj, där blir. Så. Kom här några så du syns. Har du en tack? En sax? Ja. Så, behövdes någon sax. Då ska vi kolla. Sätt dig ner, Nelly. Först har vi en grej. Ja, en grej. Vänta, vänta, får visa kameran först. Kolla. Det här var Noahs. Ja, det var min. Ja. Tackar, tackar. Visst var den fin? Ja, min. Och sen här hade vi Nellys. Ja. Kolla. Nellys klänning. Ja. Den var fin. Ja. Så att Nellys klänning tog jag i 92. Och Noah ska vi se. Noahs tröja tog vi i 116. Det är typ den storleken han borde kunna ha. Så det var första paketet hörni. Ja. Och sen ska vi öppna andra. Ja. Andra. Oj. Sätt dig där Nelly. Ja. Sätt dig. Sätt dig. Kolla här. Det är Nelly. Ja, det här är Nellys. Också i 92, en tröja. Den är fin. Det är Nellys. Men den är fin, hämta. Ja. Och sen har vi till Noah här också. Ja, så är det här. Ja, vi ska försöka. I alla fall. Ja, det här är Noahs. Kolla, vänta. Kolla där. Noahs! Vad en fin! Och så är hon jag sex år. Ja, hunden! Ja, min! Ja, det där är din. Ja. Nelly! Och Nelly, ser jag. Ja. Den var jättefin, eller? Vi ska öppna ett till paket. Det finns ingen mer paket nu. Jo. Vi kan ta i handen. Nej, det finns inget mer paket i hallen. Vänta. Vill du sätta på den här tröjan på en gång? Lägg Elfia. Ja, den. Och titt. Ja, Freja. Freja. Den är gammal. Noah, ska du komma och sätta på din tröja då?
kul, dräggelfia. Kolla vad fin du blev! Mamma, har du någon mer paket? Nej, här, kom, ska vi prova tröjan. Nej, du får tröjan med hunden, Noah, idag. Den där vill jag inte att vi ska skita ner nu på en gång. Så. Hunden tog vi här. Ja. Så vi får bort lappen bara. Jag går på lappen. Mamma! Mamma! Men då får vi ha en annan dag. Inte idag. Den ja. Nu ska vi se den, Noah. Kom där. Kom med huvudet. Jag når inte när du står där borta. Hunden. Nej men vilken fin. Ska vi vika upp ärmarna lite bara? På Nelly också? Ja. Nu får du visa kameran. Vilken fin kille. Backa lite. Wow! Fina barn! Fina barn? Mm. Inte? Men inte, jo, ni är jättefina. Spinnerman pussel? Mm. Ja, det kan vi sätta oss göra. Ja. Ja, men du dra inte i mitt hål hela tiden, Nelly. Inte, inte, Spinnerman! Pinnar och pinnar och pinnar och ska vi sätta oss och pussla lite? Ja. Va? Inte i bordet. Nej, vi kan sitta här på golvet. Hurra! Jättenöjd över de här kläderna i alla fall. Jag har sminkat mig nu, i alla fall, till jobbet. Vi håller på. Ute. Ja, det kan jag. Vänta Noah, inte vika ut allting nu. Vänta med bollhavet, sa jag. Ja. Så att vi ska faktiskt ta och åka till huset en liten snabbis och bara dumpa av lite grejer. Ja, den skulle följa med. Bollhavet skulle följa med. Så tänkte att vi skulle gå in och kolla hur docksängen ser ut. Kingen? Ja, hitta era mussor först också. Så vi ska ta med bollhavet in i bilen, tänkte jag. Och så tänkte jag även att någonting mer får följa med. Antingen typ vagnen med docksängen. Det är den här docksängen, tänkte mamma. Aha. Ja. Så vi får lasta nu lite här. Det som inte hör till docksängen. Den där får ligga i. Det är till docksängen. Och så måste vi hitta dockans kudde. Den. Så. Så den kan vi ta. Oj, med. Ska Pippi få följa med i docksängen kanske? Kan du lägga Pippi i docksängen? Mm. Och lite täcke. Ja, lite täcke på Pippi. Ja. Vi ska inte gå in i huset nu då, för vi ska till förskolan sen. Ska vi åka förbi och lämna dig där? Godnatt. Godnatt. Orkar du bära den då, Noah? Vänta, om mamma tar ut den bara. Vänta, släpp. Mamma kan ta ut den hit. Så att du slipper snubbla. Ja, nu kan du bära. Så att du kan komma förbi här. Så, super. Duktiga. Jäkla jobbigt. Men nu åker vi då i alla fall till huset och lämnar lite grejer. Och sen åker vi till förskolan. Och sen börjar jag jobba. Vi lyckades ändå få in docksängen. Och här bak ska jag visa. Ja, ser man. Vagnen fick också med i bollhavet. Nu ska jag bara knäppa fast Noah. Så åker vi till huset och sen till förskolan. Jag kommer hem nu i alla fall från att ha lämnat barnen. Så jag värmde en sån här pizza bara. Nu snabbt. Innan jag ska till jobbet. Och så mycket stress har jag. Att jag ska liksom till jobbet om en halvtimme. Jag har inte hunnit äta någonting. Och tvn har kukat ur också. Jag måste försöka fixa det, sen ska jag ta det här. Dit i alla fall. Så skönt att jag hann sminka mig tidigare i alla fall. Så jag slipper hålla på med det nu också. Äta och sen till jobbet. God morgon på er.
Ska vi säga god morgon, eller? Ja. God morgon. Ja. God morgon. Ja, vi kollar på räven. Ja. Noah, ska du säga god morgon? Noah. Kolla på mamma. Noah. Mm. Kolla på mamma. Mm. Har du tuppkam? Mm. Snygging. Och du har hårspänn idag. Ser ni? Där. Ja, jättefin. Ja, du ville kolla på den. Vi ska göra det. Vi ska bara säga att vi ska snart åka till förskolan. Ja. Ja. Det blir jättebra. Ja. Sjukt trött. Det blev ingen mer filmande igår efter att jag kom hem från jobbet. Alltså jag var så jävla... Slut, jag hade så jävla ont i kroppen. Helt sinnessjukt. Där! Det är Frej. Där! Där? Där! Vad är det då? Där! Hoppa? Där. Jaha. Vad brukar du göra på förskolan då, Nelly? Brukar du leka med någon docka? Brukar du leka med någon kompis då? Bi. Och bi. Och bi. Vem är det? Noah, vem är det? Vem brukar Nelly leka med på förskolan? Viktor. Viktor? Ja. Du brukar leka med Viktor? Ja. Mm. Mysigt. Ja. Det är kul. Brukar du pussas med Viktor? Du pussas honom? Noah. Och med Noah också. Brukar du pussas med Noah också? Ja, puss. Ja, jag är snäll! Ja, snäll du är. Men klockan är i alla fall typ 20:09. Så att vi ska bara kolla lite på musik nu innan vi ska åka till förskolan. Vi ska ta åka nu. Det har tagit ungefär 40 minuter att få in två barn i bilen. Sjukt irriterad. Nu åker vi i alla fall hem för ett fucking jävla släp. Det var det som var planen från början. Att vi skulle åka och tömma Pontus lägenhet idag. Men jag känner bara att jag orkar bara vara med en stund nu. För det har varit så jävla mycket krångel på morgonen. Så att jag orkar fan inte mer alls. Vi ska åka hem till släp. Så börjar jag med grejer. Och jag berättar ingenting i morse för att Noah blir helt förstörd. När vi ser att vi ska åka till huset utan honom. Så jag försökte förklara för honom i morse att... Ja, men du kommer få vara med på eftermiddagen för jag har släpet ända tills ikväll liksom. Det gick i alla fall inte att förklara, så därför sa jag att men vi ska inte till huset, vi är hemma hela dagen. Så att jag slipper ta det liksom som att han blir arg på mig. Men ja, nu åker vi dit i alla fall och hämtar det jävla släpet. Nu har vi hämtat i alla fall. Duktig du är. Det ser ju ut bara. Nej, jag vet inte pissa vad du håller på med faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja, kul. Hänger ner. Ja. Jätteduktig älskling. Men du, vad fan ska de ha? Att vatten sista så här. Det här blir bra. Uff. Uff. Ja. Fan vad snyggt. Nu går vi upp och hämtar massa grejer då. Jaha. Jaha. Kom igen. Vad är problemet? Vad? Vad är problemet? Den får hög nu ett inuti. Men jag tror vi får plats på ganska mycket. Ja, jag hoppas det. Vi ska ta sängen först i alla fall. För det känner jag är viktigast. Att jag... Ja. Tänkte. Det var den. Gaven. Hoppas den passar på längden, att vi ska göra den här. Vet du, jag kan ta den där. För asdå. Det tror jag inte. Lägg den på vingen, Axel. Ska du ta den där? Ja. Lägg den in i barnrummet där så kan jag ta. Jag ska bara försöka kram. Men jag sa ju det, för det är typ fan jävligt. Men jag trodde den skulle vara lätt. Vad fan? Vad ska jag göra då? Det var inget kul. Jävla skit. Ja.
har jag. Du får göra så med den här sen. Annars så, nej, jag får inte heller det. Det får inte vara någonting. Du kan plocka upp glaset som står där inne. Nej, för jag har inget papper. Va? Jag har inget papper. Nej, jag plockar upp skiten istället. Var det då? Det är mina öglas. Ja. Pontus håller på att bära ner ena säng. Skiten nu. Och så tänkte jag att jag skulle lyfta upp den där. För vi ställer madrassen där så länge. Den där. Och vad hittar jag under sängen? Ursäkta mig. Ursäkta. Jag visste att den här lägenheten inte bara stod tom. Någonting som inte stämmer. Jag ska fan fråga när han kommer upp. Nej, men jag tänkte i alla fall att vi skulle försöka dra ut den här. En bit. På Pontus. Om det går. Den är astung. Det kommer massa damm här nu. Kommer du upp nu? Du, vad är det jag hittade under sängen? Han kommer. Har du haft någon här eller? Va? Har du haft någon här eller? Ja, vet du vem? Mm. Våra barn. Ja, men. Det är barnklo. Man ska läcka tjuva polis. Nej. Jo. Det är det. Det är lite liksom misstänksamt att ligga under sängen. Under? Den låg ju under. Jag hade använt dem från i sängen. Jag har ingenting att binda i ändå. Jag måste ta ner mattan och därför jag kom upp. Jag kan inte ställa den där släpa annars. Jag vill inte ställa den här ner. Nej, men varför ställer du den inte? Jag kan inte. Nej, ner. Då tar jag ner den här släpa. Hoppas på att det passar på längden, annars kommer jag skjuta mig nu. Vi provar. Jag håller på att skjuta ut den här åt dig. Det behöver inte jag. Jo. Åh du. Jag har. Hur mycket jag fick äta till. Hej då. Men jag kan gå ner med mattan om du vill gå ner med dem där. Jag kan ta mattan. Jag tror den är ganska tung den där. Ja men. Skärp dig nu. Den här var ju fan inte tung. Vi värde ju fan mer på jobbet igår. Alltså de här jävla trapporna. Pontus har ju den jävla hylla som står här. Tänkte vi skulle damma av den lite. I alla fall. Den är jättesmutsig. Ser du hur han håller på där? Nu försvann sängen. Första delen. Det är typ fågelbajs här. Ser ni? Det fan, Mona. Fyrt med den här. Damm och skit. Släpet gick i alla fall bara att hyra idag. Klockan 22. Så att vi har ju liksom hela eftermiddagen på oss. Och, men gud vad skitigt det var. Det här är inte ens mänskligt. Kommer du upp redan? Ja. Duktig då. Du, vad var det här för någonting? Hur då? Hänger han ju här. Så går han så här. Där. Jaha. Det är hennes tv-väg. Det här är tv. Stod och kollade på det när du lastade in i bilen. Hur då? Jag gjorde det. Vi är klara för nu här. Hela släpet är fullt. Så att vi ska ta och bege oss hem. Till Kungsör. Vad det jag tänkte på hur mycket klockan är. För jag börjar bli hungrig. Klockan är 11. Så vi får se om vi kanske ska ta och köpa med någon mat kanske. Eller? Ja. Jävlar vad fullt. Ja. Jag
tänkte vi lasta på taket som... Det blir skitbra. Nu är det bara kartongjäveln kvar. Ja, så okej. Kanske jag kan ställa här. Ja, men det här blir svinbra. Jag sätter mig i bilen så länge. Är det snygg? Ja. Fan vad lök jag var. Hämta den sista nu. Kan vi stänga sen. Ja,